Renovera denna, det visste jag ju kostade mycket pengar och jag har kompisar som håller på med det här så de sa vad du än tänker att det kostar så dubbla det. Hallå, hallå! Ja, hejsan. Hur är läget? Jo, jag tycker det är väl rätt bra faktiskt. Du hade stora leksaker du. Ja, det har ju blivit det faktiskt. Det säger ju alla att man ska ha en hobby. Jag kan ingenting om lastbilar, men jag har fått höra väldigt mycket om Kalmar-Jonny. Vem är Kalmar-Jonny? Ja, jag vet inte vad. Jag är väl en vanlig, ganska ordinär person tycker jag. Jag fyller 71 år. Jag blev ju 65 och då tänkte jag det att ska jag sluta arbeta nu eller vad ska jag göra nu? Alla säger att man ska sluta arbeta när man blir pensionär, men jag kör fortfarande lastbil som jag har kört nu sedan jag var 25. Och innan dess då körde jag sedan jag var 18 och hjälpte farsan. Och jag tänkte väl jag skulle fortsätta ett slag till. Och då passar du på att renovera en Ford. Det finns inte så många rullande i Sverige. Det är denna och sen är det en kille i Uddevalla som har en tvåaxling. Och sen är det en kille i Jo faktiskt som har köpt en tandemdriven gammal skogsbil av en god vän till mig som håller på att göra i ordning. Han ska göra krokarbil av den så hans pappa hade en sån. Och den räknar med att han kommer att få den rullande också. Transcontinental heter den. Ford fick ju för sig, de byggde ju sådana här brödbilar och grejer som de körde ut bröd med. Sen skulle de ju bygga en tung bil. Och det gjorde de ju med denna. Och jag tycker väl att den blev underskattad. Men för i grunden är det ju en väldigt bra bil. Det är ju en Cummins diesel 14 liters. Den heter Small, kam i denna för 79 kom den uppgraderad. Den är på 340 hästar. Då kallar de den för Big Cam. De gjorde inte några större ingrepp. Det är ju som mellan Scania 140 och 141 där de ändrade kamaxel så det blir bättre segdragning och du behövde inte köra på så höga varv. Den här får du hålla varvet uppe på. Då går den väldigt, väldigt bra, men den är väldigt törstig i diesel. Min gamla den lyckades jag få till att dricka uppåt 7 liter när det gick undan. Det går ju inte idag. Det finns ju inga möjligheter. Denna dricker väl ungefär med trailer, tom trailer 4 liter milen och kör jag bara med dragbilen 2,5. Och renovera denna, det visste jag ju kostade mycket pengar och jag har kompisar som håller på med det här så de sa vad du än tänker att det kostar så dubbla det. Så börjar du komma i närheten av vad det kommer att kosta. Ja men man behöver väl inte göra det så noga så man kan väl fixa till det så det går att köra med så. Jo det säger man i början men sen så höjs ju ribban hela tiden. Och det stämde. Det var Rune Lidhult som sa det och han har renoverat 5 eller 6 gamla lastbilar. Är väldigt duktig. Vi är goda vänner sedan 35 år tillbaka och många kallar det här ju stollighet och det kanske det är. Men vad vore världen om det inte fanns stollar? Bara perfekta människor, tråkig värld. Du Jonny, jag tänkte vi dela upp det här i 2 delar. Dels idag går vi igenom din renovering av den här lastbilen. Och i den andra delen så drar vi din civila karriär som lastbilschaufför. För det är så otroligt mycket material så det är omöjligt för mig att få ihop allt i ett avsnitt. Och var hittar du den här lastbilen? Det är familjen Båtny som har ägt den och det var svårt att köpa den för de ville inte sälja den. Och den har inte gått långt, den har gått 16 400 mil nu, den har gått 16,3 när jag köpte den. Den är väldigt sparsamt körd och har stått avställd när jag köpte den sedan 99. Och jag fick komma och titta på den och blev faktiskt goda vänner får jag väl påstå. Och det gick nästan ett år från det jag hade ringt dem första gången till de gav med sig. Och då ringde faktiskt Kjell till mig och sa du jag har tänkt på det där, det är väl lika bra du får överta bilen så kanske det blir någonting av den. Det tog 2 år så att få ordning på bilen och 1 år på trailern så var det med i Jönköping på utställningen där och det var ju glädjande för både de jag hade fått överta den av och mig själv och alla mina vänner som har hjälpt mig med det här arbetet. Det var ju lön för mödan, men det var tajt. På fredagskvällen stod bilen ramren och trailern var varken el eller luft kopplat. Och på tisdag morgonen klockan 04.30 då startade vi den och kopplade ihop och körde till Jönköping. Där skulle jag vara klockan 11 så det var bra planerat. Hur skulle du beskriva skicket på den här då, när du hittade den? Ja, grundskicket var ju väldigt bra.
Den hade ju stått ute något halvår då för bromsarna hade låst när de var ute och körde på ett framhjul, som kunde ju släpa den i gruset till garaget, men sen kunde de inte få in den, så den var ju lite smutsig om man säger så. Det hade ju kommit sådana här från träden på den, beläggning. Men för övrigt så har jag inte haft några större problem med bilen mer än att den var rostig. Men det fick jag ju hjälp av en god vän med, och det gjorde han med bravur. Väldigt professionellt lagad. Sen så har vi lackat den. Det är ett väldigt stort jobb för att mycket detaljer på den är ju plast, och plasten blir gammal och spricker. Men det fick jag tag i en naturligtvis god vän till Rune också, som faktiskt var fruktansvärt kunnig på det området, hur man skulle laga plasten. För det är svårt att få tag i nya saker. Stötfångaren var miserabel, men den har han fått fruktansvärt fin. Och nu har jag faktiskt fått tag i en stötfångare, en begagnad visserligen, men i nyskick. Den är bara smutsig, det finns inte några skador på den, så det är bra att ha i reserv. För det går inte att få tag i. Hytten kommer från Berlier från början, som de har förlängt neråt lite grann för att få upp den. För den var ju väldigt låg på Berlier. Den hytten har jag väl inte något gott att säga om mer än att den är rymlig. Den är väldigt rostbenägen. Jag misstänker att den var upprostad alla redan i slutet på linen. Så det som inte var rostigt, det var lacken utanpå bara. Där rinner vattnet in där uppe, men det fanns ingenstans där rann ut. Så det stod alltid vatten i de här, så den rostade alltid upp här. Nu har de byggt om denna åt mig, en plåtslagare, så det som rinner in, det rinner också ut. Här det är det också stående vatten. Här var de rostiga hela vägen. Detta är plast och det är plast. Och det är plast. Det spricker plasten när den blir gammal. Och här är det så professionellt lagat det kan. Det är nedslipat och ifyllt med sånt material det ska vara. De rostar runt rutramen också. Om man tar väck gummilisten där så upptäcker man att den har ju bara hängt i luften här, för han har rutan suttit kvar. Men denna är faktiskt frisk. Väldigt frisk till och med. Till den solskyddet är ett originalsolskydd. Det satt ett vanligt sånt här grönt plastskydd på denna som alla gamla bilar har. Så jag letade efter ett sånt solskydd i över ett år. Så fick jag tips om att det stod en gammal transkontinental ute i skogen på ett ställe och åkte dit, och det var ju bara skrot. Men det låg ett sånt skydd på marken. Det var avbrutet och det fattades ungefär 2 decimeter i mitten som var borta. Så jag tog det till den killen som hjälpte mig att lacka, och sa, vad fan ska vi göra åt detta? Går det att göra i ordning? Ja, det är klart, sa han, det gör det. Vi får tillverka en ny mittenbit, vi får jämna till det så det blir som en vinkel. För att det var ju avbrutet så konstigt. Vi fixar till kanterna, sa han, så tillverkade han en mittenbit och sen plastade han ihop allting. Och det är ingen som kan se skillnad på det från ett sånt som är nytt. Det är svårt att hitta delar till hytten, verkligen svårt. Och gamla delar begagnade, det går inte heller att finna för de rostar på samma ställe allihopa. Delar till bilen för övrigt, det går att hitta bara man vet vad man ska leta, för det är ju ett hopaplock utav kända tillverkare, så det mesta kan du hitta nytt. Och jag har samlat på mig faktiskt en hel del delar. Jag har fått utav vissa och jag har köpt lite. Och i och med att det blir känt att jag har en sån, så är det många som har faktiskt ringt mig och sagt, du, jag har lite skit, en transkontinental, jag tycker det är synd att slänga det, vill du ha det? Jag gärna. När jag har gjort i ordning denna nu så har jag kommit i kontakt med så många människor, så man blir riktigt ödmjuk i hur hjälpsamma, hur snälla, vilt främmande människor kan vara. Rune, vi har ju känt varandra så länge, så han ställer alltid upp. Matti, det är inga problem, vi har känt varandra lika länge. Christer Öberg har jag känt länge också i Stockholm. Han sa, Johnny, vi får ju hjälpas åt med ordning på det här. Jag tar ledigt en vecka och kör ner och hjälper Matti. Ja, men Christer, fan, det kostar ju pengar allting, vi får lugna oss lite. Vadå? Och så har jag sagt någonting om pengar. Jag kommer ner och det är väl roligt. Sen så skulle vi ju ha lite grejer då. Ja, men jag ska kolla, jag känner så många. Och han kollade runt och det kom grejer från alla möjliga hörn. Gamla grejer, så de nya gamla grejer, det finns på firmorna. Det gäller bara att hitta folk som vet vad det finns. Jag har haft jättestor tur med det.
Eller rättare sagt, jag har haft turen att känna rätt människor som i sin tur har känt rätt människor. Jag fick 2 backar fulla med nya reservdelar av en dansk jag känner som är också... Han hade köpt en Ford i Frankrike som han sålde vidare. På den flaket hade legat en väldig massa reservdelar. Så han ringde till mig och sa, Johnny, fan jag har mycket grejer till Forden kvar, jag skickar inte med reservdelarna. Nej, sa jag, vill du ha dem? Ja, det skulle jag gärna vilja, sa jag, vad vill du ha för dem? Kundunderlaget är ju inte så stort, sa han, så vill du ha dem så skickar jag över dem med en bil så kan du ta dem. Du kan väl göra mig en tjänst någon gång. Jag menar, vad ska man säga om en sån sak? De grejerna som jag fick av honom, det är ju saker som jag har nytta av. Det är nya saker till denna bilen som du inte kan få tag i idag. Det är ju så snällt så det finns ju bara inte. Ja, bilen tog 2 år för att få inte i detta skicket, jag har ju ytterligare förbättrat, men 2 år så fick vi anse att det var okej. Och på det andra året då höll vi på med trailern också. Och den var ju synnerligen miserabelt skick. Ja, den var egentligen inte... Det finns inget ekonomiskt försvar att renovera en så dålig grej. Det hade varit billigare att köpa en ny. Men det går inte att få tag i en sån ny. Den tog 1 år med superhårt arbete. Det var många vänner inkopplade på det och den stod på hos Matti. Och Matti jobbade på sin fritid på den. Jag var där uppe varje helg och sen tog jag ledigt också och jobbade. Vi har plockat väck allting och gjort en ramren, så fick vi byta alla tvärbalkarna, kantlinorna. Framstammen var okej. Kapellställningen var faktiskt okej, den är bara blästrad och målad. Lämmarna är nya, lämlåsen är nya, golvet är nytt, kapellet är nytt. Vad vi har behållit är stödbenen, framstammen, ramen. Den var faktiskt ganska behövde lagas på en del ställen. Och underkörningsskyddet, det är vad som finns kvar av den gamla trailern. Där är lämlåsen, vi hade sån tur så vi hittade. Du ser, de är ju väldigt speciella, de fälls ju in i lämmen i plyfan. De som satt över kapellet, de var hela. De som satt under kapellet, de var fullständigt uppvittrade. Det fattades ju 22 stycken då helt plötsligt. Och vi försökte leta. Fanns inga någonstans. Sluta tillverka. Fanns inte. Jag kontaktade Närco-fabriken i Finland. Nej, de hade inga. Matti skulle till Finland. Han reparerade ju trailar då och köpa delar till en annan trailer. Han höll på med en finsk trailer. Så han tog med sig ett lämlås och var inne på den trailerfirman. Så lämnade han fram den på disken när han var där. Och så, har du något så här lämlås? Nej, du, sa killen, så har jag inte sett sedan Hedenhös tid. Det kan du nog aldrig få tag i. Hej, sa Matti. Ja, det var bara ett försök. Så jag gick mot utgången, sa Matti, och då satt en gammal gubbe på en stol där. Så sa han till mig när jag gick förbi, vad var det du visade? Det var ett lämlås, en Närco-trailer 78. Behöver du sådana? Ja, sa Matti. Hur många behöver du? 22. Jag har 24 hemma i mitt garage, sa gubben, för de är nya. För jag köpte dem till en trailer jag hade för många år sedan och de har bara blivit liggande. Jag kanske tror jag till och med har några fler. Jag säljer dem där, sa Matti. Ja, det är klart, sa gubben. Han tog en skitsumma för dem. Alltså en sån tillfällighet, det finns bara inte, trodde man. Sen kom det 27 stycken hade gubben. Så Matti satt till han och ringde till han och sa, vill du ha, det var ju 27 istället för 22. Nej fan, sa gubben, jag har ingen nytta av dem, behåll dem. Ja, det är Stjernströms färger. Lennart Stjernström och Sven Stjernström startade ju det åkeriet. Det är väl det mest kända Mellanöstern-åkeriet i Sverige och även väldigt välrenommerat utomlands. Sven Stjernström, det var ju en riktig kämpe det. En stor karl, norrlänning tror jag han var från början. Han satte igång att köra Mellanöstern. Jag undrar om inte han var bland de första i Sverige, om inte den första. Jag är inte riktigt säker på det. Så han hade denna färgkombinationen. Sen när jag fick denna trailern av Lennart så satt vi och pratade och hur jag skulle göra. Jag tänkte, jag sa, om inte du har något emot det så målar den i dina färger. Och sen ett kapell likadant som ditt. Det är ju välkänt över hela Europa och Mellanöstern. Och alla vet vilka de här är. Nej, jag är väldigt nöjd med trailern. Den blev faktiskt mycket bra.
Vad har du i trailern då? Jag har faktiskt gjort i ordning den för att min tanke är att jag ska åka på lite utställningar och sådär och åka på semester. Så jag satt in en husvagn där som jag fick av en god vän som inte använde den. Den hade stått still i 5 år och så förskräcklig ut. Men efter en tvätt och lite rengöring så såg den riktigt bra ut. Och det är precis en sån jag måste ha, för jag måste ha en med rak bakände så jag kan fälla in en dörr så jag kan gå in bakifrån. Och det är stor dusch och toalett och allting i den och det funkar faktiskt. Så då, nu kan du gå in här och det är ungefär som det är tänkt att det ska bli. Hur jag ska göra med bakänden på husvagnen vet jag inte riktigt. Om jag ska måla eller tapetsera eller ha ett draperi där. Någonting blir det. Jag måste fundera vidare. Det blir ett härligt sken här inne. Ja, det blir det. Allting är gult här. Det blir varmt utav helsike bara, men det kan man ju öppna kapellsidan om man vill och få in lite luft. Eller har man tillgång till el så kan man ju ha en aircondition stående här inne. Det ska ju se ut som ett bättre etablissemang för välbärgade gentlemän i Istanbuls skumma kvarter. Då börjar det likna något. Nej, men skämt åsido. Någonting måste man hänga upp på väggen för att dölja kapellet. Då. Det billigaste du kan göra är att köpa sådana här mattor. Sen, nu har jag bara lagt dem över en bräda för de ska hänga till sig. Men de ska gå uppifrån och ner. Och sen hade jag tänkt göra det så det ser ut som ett tält här med någonting i taket som går ner lite grann. Man har ju så många idéer så det är bättre att fundera en stund och låta det mogna. Annars så får man ju göra om för mycket. Lämmarna ska målas på insidan. Jag vet inte vad jag ska ha för färg men jag tror det blir grått bara. Ja, det är en boggivagn så den är ju rätt stor och det enda jag har gjort den är ju fullt användbar. Frånsett denna dörren så jag har ju bara tagit väck hjulen och lagt stålplåt under och sänkt ner den på underredet och spänt fast den riktigt rejält med spännband så den flyttas inte, det gör den inte. Det behöver jag inte vara orolig för. Men vad ska du ha den här lastbilen till då? Ja, det vet jag inte. Jag tycker det är roligt, det är en hobby. Det gör mig glad. Jag tycker det är ett nöje att komma hem och varva ner mig och arbeta lite grann. Och utan någon brådska, ändra någonting du tycker att du har gjort fel, göra någonting annat, fixa lite och ja, det finns alltid att göra. Och det är väldigt stort i Norge och Danmark och även i Finland det här, men norrmännen har väldigt mycket fina bilar och mycket välrenoverade. Tyskarna har också mycket, jag har kontakt med italienare som har Ford Transcontinental. Jag har kontakt med i England och i Tyskland, i Tjeckien. Vi är inte så många som har Transcontinental och det är trevligt faktiskt. Oj, det är högt vatten. Så då. Det finns en lägre, jag började på 2. Det är 3 nu. 4. Låga registret är lågt. Han är sån hastighetsmätande ett slag, sen går han riktigt igen. Jag tror jag ska ta veckan och smörja vajern. Men du märks det är en gammal bil då. Nya bilar alltså, ja, de är nästan för bra. Det händer ju ingenting, du bara sitter och åker med som den här Mercedesen. Det är ju sådana finesser så jag har inte lärt mig hälften än. Men farthållaren, PPC eller vad det heter, du lägger i det. Och sen så sitter du bara och kör på farthållaren. Han saktar in själv när du kommer till rondeller och slår du ut blinken så du ska svänga, då saktar han in. Men sen vet han tydligen inte om alla rondeller så ibland så får man jävla kasta sig på bromsen. Då visste han inte om den rondellen. Det är väl därför det är lastbilsspår över varannan rondell.
denna kan ju upplevas som väldigt, väldigt ginglig. Och jag vet när jag körde första resan med Forden när jag köpte den gamla. Då körde jag en resa till Österrike för att köra in mig. Och när jag kom ner i halva Tjeckoslovakiet då hade jag fan ta mig kört stopp i varenda backe med den här förbannade osynkade lådan. Och jag tänkte nu skiter jag i det här, nu kör jag ner och lossar och lastar, sen kör jag hem och säljer bilfan och tar vad jag får för det går ju inte. Det brötade och small när jag skulle i växlarna så det stod härliga till och sen den här jingliga styrningen. Men du har ju servostyrning som vanligt i rattaxeln här längst ner en riktig. Sen har du ju en hjälpstyr där på den sidan, en styrarm som också servo. Så att den är ju väldigt, väldigt känslig. Och när du får trailern efter så blir det ju stor skillnad. Och när du får last på den framför allt så blir det ju en verkligen bra skillnad. Men 1975 när de här kom ut så var de ju långt före sin tid. Det var flera stycken som körde Mellanöstern med ståhyttar och vilhyttar. De hade ingenting bakom här. De fick ha resväskan på taket. Och sen låg de och sov här över. Och då kom en annan och vräkte sig i denna. Nej, det har blivit många mil i en sån här bil faktiskt. Det har det. Många nätter. Nej, jag tycker det är trevligt. Egentligen så är det väl inte så mycket som är dåligare på denna än på en Scania eller Volvo. Det var ju lättillgängligare att reparera en Scania och en Volvo. Det var lättare att få tag i reservdelar. Det fanns fler människor som kunde skruva med en sådan. Den stora nackdelen det är ju elsystemet på de här. Detta är ju Lucas och det är ju inte bra alltså. Det är mycket mackel med det. Lätt att få kortslutningar och det brinner iväg mycket kabel. Motorväxellåda, bakaxel, det är egentligen outslitliga grejer. Det håller. Vad har den här lastbilen använts till egentligen? Ja, de har haft den i ett garage och sen när de har skulle köra ner till Skåne och hämta foder till djuren, då har de tagit denna bilen och kört ner till Skåne och hämtat foder till djuren. Tvättat av bilen och flaket, ställt in den i garaget igen. Det är vad de har använt bilen till. Så den har inte rullat mycket. Den har bara rullat det står på mätaren. Men de som hade den innan, har de sett den nu när den är färdig eller? Jag skickade fotografi och när de var med på mässan i Jönköping då hade de inte tid själva att åka ner men de hade bekanta. Och de var väldigt glada över att det hade blivit något av bilen och väldigt stolta. Och jag är glad att jag har kunnat glädja dem med detta för de har gjort mig en stor tjänst med att låta mig överta denna bilen. Så min tanke är väl att jag ska åka upp och hälsa på dem. Det tillfälle. Det är ju en träff där uppe som heter Ramsele-träffen jag skulle vilja åka till. Jag vet inte om det blir i år men det ska det bli. Nu hinner vi tyvärr inget mer Jonny. Jag tänkte i nästa avsnitt ska du få berätta lite grann om hur det var att jobba i Mellanöstern för 35-40 år sedan. Ja, vi får väl säga på återseende då. Tack så mycket. Ja, hej på det. Hej.